Och veckoslutskommitténs serie om syskonkärlek fortsätter. Vi har Fredrik Furu och vi har hans syster Lotta Furu. Och de är båda väldigt musikaliska, så nu ska de få tävla mot varandra en liten musikalisk gren. Jag tänkte att ni skulle få hålla en ton så länge som möjligt. Jag är ju tondöv, så ni får bestämma den här tonen sinsemellan. Och så ser vi vem som klarar av att hålla den längst. Okej. Oj. Vad tror ni? Ja, det blir bra. All right. Vi testar. På era platser, färdiga, gå. Vem vann? Det var nog jag som förlorade. Okej, okay, Feeki vann. Grattis! Grattis! Woo! Oh. Oh.